Lektion 1. Ökningen av fjärrarbete. Hej Anna! Har du lagt märke till hur distansarbete blir allt vanligare nu för tiden? Absolut. Det är intressant att se hur många företag som anammar denna förändring. Vad är dina tankar? Jag tycker att det ger stor flexibilitet för de anställda. De kan arbeta vad som helst, vilket är en enorm fördel. Jag håller med. Det gör det möjligt för människor att balansera sitt arbete och personliga liv mer effektivt. Exakt. Dessutom kan det spara tid och pengar på pendling. Har du jobbat på distans tidigare? Ja, det har jag. Jag njöt av att kunna skapa min egen arbetsyta hemma. Det är jättebra. Vad var din favoritdel med att arbeta hemifrån? Jag älskade den lugna miljön. Det hjälpte mig att fokusera bättre på mina uppgifter. Det är vettigt. Ibland kan kontor vara ganska bullriga och distraherande. Visst, men jag saknar de sociala interaktionerna med kollegor. Det är en giltig punkt. Virtuella möten kan inte helt ersätta konversationer ansikte mot ansikte. Exakt. Det är trevligt att ha dessa spontana chattar under pauser på kontoret. Kanske kan företag hitta en balans genom att erbjuda hybridarbetsmodeller. Det låter perfekt. En blandning av fjärrarbete och kontorsdagar kan tillgodose båda behoven. Ja, det möjliggör flexibilitet samtidigt som det främjar teamsamarbete. Jag hoppas att fler företag överväger detta tillvägagångssätt i framtiden. Jag också. Det kan leda till lyckligare och mer produktiva medarbetare. Lektion 2. Bröllopstraditioner. Hej Anna, såg du videon från bröllopet där bruden kämpade för att sätta på ringen? Ja, det var så roligt och relatabelt. Jag kan föreställa mig hur nervös hon måste ha känt sig. Helt och hållet. Det är ett så viktigt ögonblick. Och sedan att ha en liten hicka som det. Rätt. Bandet på brudens finger är en symbol för engagemang. Det borde vara perfekt. Exakt. Jag tror att det bidrar till ceremonins charm när saker inte går som planerat. Definitivt. Det gör dagen ännu mer minnesvärd för alla inblandade. På tal om traditioner, har du en favoritbröllopssed? Jag älskar traditionen med den första dansen. Det är ett vackert sätt för par att fira sin kärlek. Ja, det är ett så sött ögonblick. Vilken låt skulle du välja för din första dans? Jag skulle nog välja något romantiskt, som Äntligen av Etta James. Vad sägs om dig? Jag tror att jag skulle välja Perfect av Sheeran. Den har så härliga texter. Bra val. Tror du att du vill ha ett stort bröllop eller ett litet? Jag föredrar ett litet, intimt bröllop med nära familj och vänner. Vad sägs om dig? Jag tror att jag skulle vilja ha något liknande. Det känns mer personligt på det sättet. Exakt. Plus, det möjliggör mer meningsfulla interaktioner med alla.
Ja, och du kan fokusera på att njuta av dagen snarare än att oroa dig för en stor publik. Visst, låt oss fortsätta drömma om våra perfekta bröllop. Det är kul att tänka på. Lektion 3. Fitnessresa. Hej Anna, jag har märkt att regelbundna träningspass har fungerat bra för mig på sistone. Det är fantastiskt. Konsistens gör verkligen skillnad. Vilken typ av träning gör du? Jag har fokuserat på en blandning av styrketräning och cardio. Det håller saker intressanta. Bra balans. Jag älskar att integrera yoga i min rutin för flexibilitet och avkoppling. Yoga är fantastiskt. Jag borde försöka lägga till det i mina träningspass. Hur ofta tränar du? Jag tränar vanligtvis 3 gånger i veckan. Det hjälper mig att varva ner efter en lång dag. Det låter perfekt. Följer du ett specifikt program eller blandar du det? Jag gillar att blanda ihop det. Ibland följer jag onlinekurser och andra gånger gör jag bara mitt eget flöde. Det är ett smart tillvägagångssätt. Flexibilitet i din rutin kan hålla dig motiverad. Exakt. På tal om motivation, sätter du några fitnessmål för dig själv? Ja, jag siktar på att köra en 5K i slutet av året. Det ger mig något att arbeta mot. Det är ett fantastiskt mål. Löpning kan vara mycket givande. Har du börjat träna för det? Jag har ökat mitt avstånd gradvis. Vad sägs om dig? Några fitnessmål? Jag skulle vilja förbättra min styrka och kanske prova lite tyngdlyftning. Det låter fantastiskt. Tyngdlyftning kan vara mycket bemyndigande. Ja, jag tror att det skulle vara en rolig utmaning. Låt oss dela tips när vi går framåt. Definitivt. Att stödja varandra kan göra våra träningsresor ännu bättre. Lektion 4. Moden framåt. Hej Anna, jag har funderat på att uppdatera min garderob för säsongen. Det är jättebra. Det är viktigt att behålla ett friskt utseende. Vilka stilar överväger du? Jag lutar mig mot mer avslappnade men ändå snygga outfits. Jag tror att skiktning är nyckeln. Absolut. Skiktning kan ge djup till dina kläder. Har du några specifika saker i åtanke? Jag letar efter några fina jackor och mångsidiga skjortor. De är viktiga för den här tiden på året. Bra val. En bra jacka kan verkligen höja ditt utseende. Tänker du på några speciella färger? Jag tänker på jordnära toner som olivgrönt och brunt. De är lätta att blanda och matcha. Dessa färger är perfekta för hösten. De ger också en varm och mysig atmosfär. Exakt. Vad sägs om dig? Planerar du att renovera din garderob också? Ja, jag vill införliva mer hållbart moden i min garderob. Det är en fantastisk idé.
Hållbart mode är inte bara snyggt utan också miljövänligt. Rätt. Jag tittar på sparsamhetsbutiker och miljövänliga varumärken. Det är kul att hitta unika bitar. Jag älskar det. Sparsamhet kan leda till några fantastiska upptäckter. Har du hittat något speciellt än? Jag hittade en vintaget tröja som jag absolut älskar. Det är unikt. Det är fantastiskt. Vintaget bitar har alltid karaktär. Jag borde försöka sparka med dig någon gång. Ja, det skulle vara ett roligt äventyr. Och vi kan hjälpa varandra att utforma våra fynd. Visst, låt oss göra det till en plan. Lektion 5. Utforska Australien. Hej Anna, jag läste om den östra delen av landet och hittade några intressanta fakta. Verkligen. Vad upptäckte du? Jag lärde mig att de 2 största städerna i Australien är Sydney och Melbourne. Det stämmer. Sydney är känt för sitt ikoniska operahus och vackra hamn. Absolut. Och Melbourne är känd för sin livliga kultur och kaffescen. Har du varit i någon av städerna? Jag besökte Sydney förra året. Stränderna var fantastiska. Visste du att Bondi Beach är ett måste? Jag har hört det. Det är en så populär plats för både turister och lokalbefolkningen. Vad tyckte du mest om din resa? Jag älskade att utforska kustvandringarna och prova den lokala maten. Det var en härlig upplevelse. Låter fantastiskt. Jag har alltid velat besöka Great Ocean Road nära Melbourne. Du borde. Utsikten är hisnande. Särskilt de 12 apostlarnas klippformationer. Det är säkert på min lista. Jag älskar hur olika Australiens landskap är. Ja, från stränder till berg. Det finns något för alla. Har du provat några australiska rätter? Jag försökte vegemit på toast. Det är definitivt en förvärvad smak. Det är det verkligen. Men jag tror att det är en stapelvara för många australier. Vad mer vill du utforska i Australien? Jag skulle gärna vilja se outback och lära mig om aboriginal kultur. Det är så rikt och fascinerande. Ja, det skulle vara en otrolig upplevelse. Låt oss planera en resa tillsammans någon gång. Det låter som en fantastisk idé. Jag ser fram emot det. Lektion 6. Gnistra kreativitet. Hej Anna, har du någonsin tänkt på sätt att inspirera kreativitet? Hela tiden. Jag tycker att det är viktigt för alla. Vad föreslår du? En idé är att prova nya hobbyer. Jag började måla nyligen och det har varit så uppfriskande. Målning låter kul. Jag tänkte aldrig på det. Vad tycker du mest om det? Jag älskar hur det låter mig uttrycka mina känslor. Dessutom är det väldigt avkopplande.
Det är underbart. Jag har alltid velat prova att skulptera. Det verkar som ett bra sätt att skapa något konkret. Definitivt. Att arbeta med händerna kan vara så tillfredsställande. Har du tittat på några klasser? Inte än, men jag funderar på det. Kanske hittar jag en lokal workshop att delta i. Det är en bra idé. Du kan också träffa nya människor, vilket kan ge ännu mer inspiration. Exakt. Och jag tror att samarbete med andra kan leda till unika idéer. Visst, ibland kan bara prata om kreativitet med vänner antända nya tankar. Ja, jag älskar brainstormningssessioner. De kan vara så energigivande. På tal om energi, har du någonsin försökt gå en promenad i naturen för att inspirera kreativitet? Det har jag inte. Men jag har hört att det gör underverk. Den friska luften och landskapet måste hjälpa till att rensa ditt sinne. Absolut. Jag kommer alltid tillbaka med nya idéer efter en promenad i parken. Jag kommer definitivt att ge det ett försök. Det låter som ett enkelt men effektivt sätt att öka kreativiteten. Det är det verkligen. Jag tror att blandning av olika aktiviteter kan leda till de bästa kreativa genombrotten. Lektion 7. Reseförberedelser. Hej Anna, planerar du några resor snart? Ja, det är jag. Jag kan inte vänta med att utforska nya platser. Vad sägs om dig? Det är bra att höra. Jag funderar på en weekendresa. Är ditt pass uppdaterat? Ja, jag förnyade det förra månaden. Så jag är redo för internationella resor. Jättebra. Det är alltid en lättnad att ta hand om det. Vart vill du åka? Jag har tittat på några vackra stränder. Lite sol och sand skulle vara perfekt. Låter fantastiskt. Har du en specifik strand i åtanke? Jag funderar på en resa till Karibien. Vattnet där ser fantastiskt ut. Karibien är vackert. Jag har hört att solnedgångarna är hisnande. Ja, det är de verkligen. Jag skulle gärna vilja ta några fantastiska bilder medan jag är där. Bra idé. Att fånga minnen är en av de bästa delarna av att resa. Exakt. Har du några favoritresmål? Jag älskar att besöka historiska städer. Det är något magiskt med att vandra genom historien. Det är sant. Att lära sig om olika kulturer är så berikande. Absolut. Att prova lokal mat är ett måste. Vilken är din favoriträtt från att resa? Jag hade en gång äkta paella i Spanien, och det var oförglömligt. Det låter läckert. Jag har alltid velat prova att göra det hemma. Du borde. Det kanske inte är detsamma, men det skulle vara ett roligt matlagningsprojekt. Definitivt. Låt oss utbyta resetips när vi återvänder från våra resor. Lektion 8. Bryta barriärer. Hej Anna.
Jag har funderat på hur man löser komplexa frågor i samhället. Det är ett intressant ämne. Vad tänker du på? Låt mig vara tydlig. Ibland känns det som att det inte finns något jag kan göra för att bryta detta dödläge. Jag förstår. Det kan vara frustrerande när diskussioner går i cirklar. Vad tror du orsakar det? Ofta döljer djupt rotade övertygelser och politiska motiv konversationen. Absolut. Till exempel läste jag att vissa fatwas var politiskt motiverade till att börja med. Exakt! När religion sammanflätas med politik komplicerar det allt. Det gör det verkligen. Människor kan känna sig pressade att välja sidor istället för att söka gemensam grund. Ja, att hitta en mellanväg är avgörande för framsteg. Hur tror du att vi kan uppmuntra dialog? Att skapa säkra utrymmen för öppna diskussioner kan hjälpa. Människor behöver känna sig hörda. Det är en bra poäng. Aktivt lyssnande är viktigt i dessa samtal. Och empati. Att förstå olika perspektiv kan bryta ner väggar. Rätt! Det handlar om att erkänna vår gemensamma mänsklighet, även i oenighet. Ja, kanske borde vi fokusera på lösningar istället för bara problem. Definitivt. Innovation kommer ofta från samarbete och olika synpunkter. Jag älskar den idén. Att arbeta tillsammans kan leda till genombrott som vi aldrig föreställt oss. Exakt! Låt oss fortsätta diskutera sätt att främja bättre samtal i vårt samhälle. Lektion 9. Ny början. Hej Anna! Hörde du om Mark och Lisa flyttade till sitt nya hus? Ja, det är spännande nyheter. Har de bosatt sig än? Då etablerade sig i sitt nya hus ganska snabbt. Det är fantastiskt att höra. Att flytta kan vara en sådan utmaning. Vad tror du hjälpte dem? Jag tror att deras vänner hjälpte till med uppbackningen. Det gör stor skillnad när man har stöd. Absolut. Plus, de hade förmodligen en plan för var de skulle placera allt. Organisation är nyckeln. Rätt! Jag märkte att de till och med målade ett par rum för att få utrymmet att kännas mer som hemma. Det är en härlig idé. Färger kan verkligen förändra stämningen i ett rum. Vilka färger valde de? Då gick med mjuka blå och varma gula. Det låter väldigt inbjudande. Jag kan föreställa mig. Dessa färger måste skapa en lugn och glad atmosfär. Exakt! Jag kan inte vänta med att besöka och se hur de har dekorerat platsen. Samma här. Det är alltid kul att se hur människor personifierar sina utrymmen. Definitivt. Har du några tips för att få ett nytt hus att kännas som hemma? Jag tror att det gör stor skillnad att lägga till personliga detaljer, som foton och växter. Bra förslag. Det handlar om att skapa en bekväm miljö.
Ja, och kanske värd för en liten samling för att dela det nya utrymmet med vänner. Det är en fantastisk idé. Det är ett underbart sätt att fira en ny början tillsammans. Jag håller med. Låt oss planera att besöka dem snart och ta med en inflyttningsgåva. Perfekt! Jag är säker på att de kommer att uppskatta det och älska att visa oss runt i sitt nya hem. Lektion 10. Kundtjänstchattar. Hej Anna! Har du någonsin haft en fantastisk upplevelse med kundservice? Ja, det har jag. Häromdagen ringde jag för att rapportera ett problem, och de var till stor hjälp. Det är fantastiskt. Vad hjälpte de dig med? Min internetanslutning var nere, och de guidade mig snabbt genom några felsökningssteg. Det är imponerande. Det är alltid trevligt när de kan lösa problem effektivt. Absolut. De erbjöd sig till och med att följa upp senare för att se till att allt fungerade bra. Det är bra service. Frågade de om det fanns något annat de kunde hjälpa dig med. Ja, det gjorde de. Jag sa nej, det är allt, och jag uppskattade verkligen deras grundlighet. Det gör en sådan skillnad när de visar genuint intresse för att hjälpa. Visst, det känns lugnande att veta att de bryr sig om kundnöjdhet. Jag håller med. Har du någonsin haft en negativ upplevelse med kundservice? Tyvärr, ja. Jag väntade en gång i väntan i över en timme, och då kunde representanten inte hjälpa mig. Det är frustrerande. Långa väntetider kan verkligen testa ditt tålamod. Exakt. Det lämnar ett dåligt intryck. Jag tror att god kommunikation är nyckeln. Absolut. Tydlig kommunikation kan förvandla en negativ upplevelse till en positiv. Definitivt. Jag försöker alltid vara artig, även i frustrerande situationer. Det är ett bra tillvägagångssätt. Vänlighet kan ofta leda till bättre resultat. Exakt. Låt oss hoppas på mer positiva kundserviceinteraktioner i framtiden. Visst, det är trevligt att dela dessa erfarenheter och lära av dem. Lektion 11. Utforska inlärningsmetoder. Hej Anna! Jag tänkte på hur många olika sätt det finns att lära sig nya saker. Det är ett bra ämne. Vilka metoder tycker du är mest effektiva? Personligen tycker jag att lektioner är till hjälp, men det finns så många alternativ där ute. Absolut. Finns det något annat sätt att lära sig som du särskilt gillar? Du kan prova online tutorials, till exempel. De är ofta mycket tillgängliga och flexibla. Ja, online tutorials kan vara en bra resurs. Vilka ämnen har du utforskat genom dem? Jag har lärt mig lite om kodning och grafisk design genom olika plattformar. Det är imponerande. Jag har hört att övning är nyckeln när det gäller kodning. Definitivt. Ju mer du övar, desto bekvämare blir du.
Har du funderat på att lära dig en ny färdighet online? Jag funderar på att ta en matlagningskurs online. Det skulle vara kul att prova nya recept. Det låter läckert. Matlagningsanledning kan vara mycket engagerande, särskilt med videodemonstrationer. Exakt. Du kan se varje steg tydligt, vilket gör det lättare att följa med. Om du gör ett misstag kan du alltid pösa och spola tillbaka. Det är sant. Dessutom kan du lära dig i din egen takt, vilket är riktigt bekvämt. Visst, jag tror också att gå med i onlineforum eller samhällen kan förbättra inlärningsupplevelsen. Bra idé. Att dela erfarenheter och tips med andra kan vara riktigt fördelaktigt. Absolut. Låt oss utforska några online-resurser tillsammans någon gång. Lektion 12. Hotellkomfort. Hej Anna, när du bor på hotell, vad är en sak du alltid ber om? Egentligen ber jag ofta om en extra filt. Det gör vistelsen bekvämare. Det är en bra idé. Att ha en extra filt kan verkligen hjälpa, särskilt om det blir kallt på natten. Exakt. Bara om rumstemperaturen sjunker gillar jag att vara beredd. Jag förstår helt. Vad sägs om kuddar? Föredrar du extra kuddar också? Ja, det gör jag. Jag älskar att ha en mängd olika kuddar att välja mellan. Det gör sömnen så mycket bättre. Visst, en god natts sömn är viktigt när du reser. Har du någonsin haft en dålig upplevelse med hotellsängkläder? Ja, en gång var kuddarna så platta att jag knappt kunde sova. Jag var tvungen att be om mer. Det låter obekvämt. Svarade de snabbt på din begäran? Det gjorde de. Personalen var mycket tillmötesgående, vilket gjorde upplevelsen bättre. Det är trevligt när hotell prioriterar gästkomfort. Har du någonsin provat ett hotell med ett unikt tema? Ja, jag bodde på ett temahotell en gång, och det var så kul. Inredningen var fantastisk. Det låter intressant. Vilket tema var det? Det var ett strandtema. De hade sandfärgade väggar och surfbrädor som dekorationer. Det måste ha känts som en semester precis inne på hotellet. Det gjorde det verkligen. Jag älskade atmosfären. Det gjorde min resa ännu roligare. Jag kan se varför. Låt oss leta efter unika hotell för vår nästa resa. Det kan vara ett äventyr. Lektion 15. Upptäck utomhusutrymmen. Hej Anna, har du varit på några parker eller lekplatser nyligen? Visst, det finns en vacker park bara några kvarter från mitt hus. Det låter härligt. Vad gillar du mest med det? Jag njuter av den frodiga grönskan och den lugnande atmosfären. Det är perfekt för en promenad. Absolut. Parker är en fantastisk flykt från det livliga stadslivet. Har de några speciella funktioner?
Ja, det finns en liten damm där du kan mata ankor, och de har picknickområden också. Det låter härligt. Jag älskar picknick. Det är ett så trevligt sätt att njuta av naturen. Exakt. Jag tar ofta med en filt och lite snacks för en avkopplande eftermiddag. Vilken typ av snacks brukar du packa? Jag gillar att ta med smörgåsar, frukt och ibland hemlagade kakor. Hemlagade kakor är bäst. Bakar du dem själv? Det gör jag. Bakning är en av mina favorithobbyer. Det är terapeutiskt. Det är fantastiskt. Det måste kännas givande att njuta av något du gjort själv. Det är det verkligen. Och att dela dem med vänner gör det ännu bättre. Vi borde planera en picknick i den parken någon gång. Jag skulle gärna gå med dig. Jag skulle älska det. Det skulle vara kul att njuta av god mat och bra sällskap utomhus. Definitivt. Låt oss välja ett datum och få det att hända. Lektion 16. Morgonrutiner. Hej Anna, jag har bestämt mig för att ändra min morgonrutin. Det låter intressant. Lycka till med din morgonrutin. Jag är säker på att det kommer att göra skillnad. Tack! Jag vill börja dagen med lite motion och en hälsosam frukost. Det är en bra idé. Träning på morgonen ökar verkligen dina energinivåer. Exakt! Jag har läst om hur det kan förbättra fokus under dagen. Ja, dessutom sätter en näringsrik frukost en positiv ton. Vad planerar du att äta? Jag tänker på havregryn med frukt och nötter. Det är mättande och hälsosamt. Det låter läckert. Jag älskar att lägga bär till mitt havregryn. De är så välsmakande. Bra idé! Jag måste prova det. Har du några andra tips för en lyckad morgon? Jag tycker att planering av min dag kvällen innan hjälper mig att känna mig mer organiserad på morgonen. Det är smart. Jag känner mig ofta rusad, så att ha en plan kan verkligen hjälpa. Definitivt. Att undvika skärmar på morgonen kan också hjälpa dig att känna dig mindre distraherad. Jag håller helt med. Jag ska försöka läsa en bok istället för att kolla min telefon. Låter som en underbar förändring. Att läsa kan vara så avslappnande. Ja, jag är glad att se hur dessa förändringar påverkar mitt dagliga liv. Jag kan inte vänta med att höra om dina framsteg. Låt oss motivera varandra att hålla oss till våra rutiner. Absolut. Vi kan dela våra erfarenheter och hålla varandra ansvariga. Tack för att du tittade. Prenumerera, gilla och dela våra videor och kanaler.